Årets mest saknade spel. De nominerade är The Last Guardian, BioShock Infinite. Details wouldn't change a goddamn thing. Tomb Raider. To make my mark. To find adventure. But instead, adventure found me. Half-Life Episode 3. Gordon Freeman. Let me get a look at you, man. Oh, I thought you were a cop. StarCraft Ghost. Och vinnare är BioShock Infinite. Vid det här laget har den inbitne spelaren hunnit vänja sig vid brutna luften. Vi har lärt oss att leva utan alla de titlar vi har blivit lovade in i oändligheten. Men när ett spel rinner mellan fingrarna på oss i sista sekund, då känns det ända in i själen. Hur vi än vred och vände på det, så var sanningen glasklar. BioShock Infinite skulle ha varit i vår ägo innan årets slut. Att den hett efterlängtade titelns försening in i det kommande året betyder att vi kommer behöva hitta andra spel att insupa under mellandagarna, känns otroligt tungt. Och vi har aldrig någonsin saknat Rapture som nu.